kör! Ett, två, tre, fyra! Hos din morbror på psyket. Vi spelade pingis, jag vann ganska stort. Du sa det var dumt, han kan bli deprimerad. Jag vet vad själviskt och omoget gjort. Men jag tänkte tyst för mig själv. Finns det något mer deprimerande än en läggmatch i pingis på psyket? Fyllde en term och så lyftat till Fåre. En storvuxen man som var gammal polis. Han sa Palme lever, han blev aldrig mördad. Nu spelar han dragspel och bor i Paris. Det är en märklig konspiration. Alla vet om det men har tystnadsplikt. Och det är farligt att veta för lite. Några rader. Vi tog oss en macka på kutens bensin. Ägaren tände neonskylt med Elvis och visade en husvagn som tillhör James Dean. När vi åkte hem därifrån stod han och vinkade som Silvia. Han sa vi gör så mot kunder vi gillar. Vi kom hem mitt i natten. Jag var lite darrig av allt koffein. Någon hade lämnat en yxa i dörren. Du sa det är Gabriel, mitt ex, vilket svin. Och jag tänkte tyst för mig själv. Det blev svårt att reparera det. En gammal pojkvän och en yxa. Och jag tänkte tyst för mig själv. Finns det något mer deprimerande än en gammal pojkvän och en yxa i dörren? Tusen miljarder tack!